Det är väl en av de mysigaste dagarna på det här med första advent, va? Det är topp. Ja, fan, det är topp fem. Ja. Det är topp fem. Mys, i alla fall mys. Myspys. Mys. I alla fall, välkomna till Café Öreng. Idag är det första advent. Lite julmusik har vi i bakgrunden. Har vi? Ding och bling och dung. Nu hörde jag. Sådär, ja. Och för nytillkomna tittare så är då jag, Emil Öreng, eran julvärd. Och Robert Eggblom var sprav erat jul. Förra året tände vi ett ljus med storm. Storm, just det. Men den budgeten hade vi inte ihåg. Det, ni får låtsas att det är ett ljus. Vi lägger in sån här CGI-ljus. Lägg in ett ljus där. Ja. Jag tänkte ge lite jultips på vad man ska dricka nu eller beställa nu under julen. Inte så mycket kanske jag drinkar, men kanske lite sån här roliga tips för er som är lite juliga och vill ha lite god glögg eller någon god snaps eller något annat juligt. Känns det kul, Robert? Herregud vad mycket. Jag har längtat till det här. Ja. Och jag tänkte gå i fallande sämst först. Nej, Nej, vi ska börja med vår andra kompis Roberto Romos Örebros San Cristos. Crème de must från One Nine Spirits nere i Karlshamn. Som har gjort en mustlikör helt enkelt. Och det här är för dig som gillar julmust, men som också vill vara lite roligare under jul. Och det här passar ju framförallt att göra god old fashions med. Och eftersom Robban jobbar väldigt mycket med rom, alltså en rum old fashion med crème de must, tycker jag är jävligt bra. Väldigt trevligt. Här kommer vi smutta lite på. Har du testat den? Jag ska komma och testa. En julmustlikör helt enkelt. Den luktar ju gudomligt. Ja, också. Gillar man negronis så är det kul att ha den här som värmeten. Lite sötare, men har de här mustiga kryddorna som också återfinns lite grann i värmen, kan jag tycka. Framförallt någon kryddigare historia. Gott tips, tycker jag. Och must. Kul för dig som gillar must. Militära underrättelse och säkerhetstjänsten. You must have this. Ja. Otrolig. Ja. Bra gjort, Robert. Vad heter då Janne Musts hockeyspelande nysande bror? Nej. Brandon Prust heter han. Skämten är också billigare under första advent. Men det ska vara lite mysigare stämning idag, tänkte vi. Så då måste vi vara lite mysigare. Julkläder på. Ja. Ja. Och det här är ju exclusive. Men jag tänkte att vi också ska testa lite glögg. Och det här är ju världspremiär nu. Den här kommer ut om 2 dagar. Nu när det är julmustiga tider. Så har vi också släppt en glögg på Episk. Så det här är ju ett blåbärsvin som vi har kryddat upp med både hallon och... Så att våra vanliga likörer, Episk Liqueurs, har fått en exklusiv kompis. En limited edition 2024. Etiketten som vanligt av Hugo Sundqvist. Jag tänkte att vi skulle testa den här. Du har inte fått pröva den här. Nej, jag visste inte ens om att den fanns. Jajamän. Så väldigt så här, vi vill göra en klassisk glögg, men med riktigt så här tunga, roliga råvaror. Och den här passar ju framförallt att värma upp, tyckte jag blev fenomenal. Men, väldigt, väldigt gott. Lite strävare i tonen, ska jag säga, än vad man kanske är van vid. Men det blir också de här lingon och blåbärstonerna, framförallt blåbär. Tycker nästan lite godisaktigt, men väldigt gott att blanda sours på, kan jag tycka. God glögg. Den här smakar ju som glögg ska smaka. Ja, men ingen snack. Med en twist av modernitet. En twist av modernitet. Och då är sug det alltså, på den, ja, Oppenheimer. Då, exakt. Då är det pretentiös som ska in på lodret 4. Sen ska vi ner till Stockholm. Och kolla in det här. Vilken jävla pava. Snygg. Som alltid är... årets snyggaste flaska. Snurra hit. Rup, rup. Och den där. Årets glögg 2024 av Stockholms bröneri. Äpple, kardemumma, mullbär och lavendel. Mullbär? Mullbär. Rimma på? Tullbär. Just det. För dig som har inte dina gränser. Oh, det märks att det är första advent i luften. Ditt öga bara twitcha sådär. Jättegott.
Ja, men härligt. Lite skön aniston, lite så här lakrits. Bärigt med de här mullbären, men också framförallt en klassisk glögg. Vet du vad Teppas homosexuella bror gillar för toner? Boppas. Anustoner. Nu börjar spriten kicka in. Nu börjar jag tänka på musik. Ja. Nej, det var fel. Mm. Det var därför det blev boppers. Boppas. Nej, vänta. Vänta. Vad heter Teppas storbystade syster som älskar 60-talsrock? Bystas. Boppers. Ja, men boppers. Bystas. Bystas. Bastas. Hans varma finska kusin. Och även jobbar på... Där? Oj, den här hade smak av... Visst är den trevlig? Mullbär. Lavendel. Den här var annorlunda. Jag gillar den. Den var jävligt blommig, exakt. Ja, exakt, och den här själv. Bara att blanda på. Man behöver inte ta så mycket annat. Jag kan tänka, om man vill ha något kallt på den här, bara kör den här tonic. Jävligt gott. Ja, den är ju blommig. Ja, jag tycker den är jättebra. Stockholm Bränneri, som alltid, suveränt gott. Blommas på Malungas. Sen åker vi över till Lill-Stockholm. Gotland. Nej, jag skojar bara. Gotland är ju ett av det finare vi har. Här är ju Gotlands ginfabrik. Även i år tycker jag de lyckas fenomenalt med logotype. Härlig färg. Logotype. Logotypen är ju fan likadan med flaskan. Deras mer äppeltoniga glögg får man väl säga. Så gin som bas, men också en äppelglögg. Vuxet. Gott. Torr. Fast då blöt. Uppenbarligen som den vätska. Det här, fan. Doftar på den här. Torr, blöt och god. Luktar torr. Luktar torr. Torrved. Torv. Torv luktar det. Gammal torv som har blivit uppgrävt. I århundraden. Snart är det jul här i vårt hus. Det var inget fel på den där, va? Det var inget fel på den där. Nej. Men nu tycker jag ändå att vi börjar landa i väldigt, väldigt goda grejer. Mm. Ja. Sen ska vi ta en dag. Jag skrev ju i café för några veckor sedan om de bästa glöggarna. Alla de här var ju med då, förutom Episk, som jag tycker inte om att bara skryta upp mig själv hela tiden. Det hatar ju du att göra. Nej, men just den där, då tycker jag att det blir lite pajigt. Däremot den som vann var ju Norrbottens Seaberry. Det här är ju jalapeno havtorn. Bästa glöggen som någonsin har gjorts, kan jag tycka. Alltså rent av de här med lite mer... Jag skulle inte säga att den är så urspårad, utan de lyckas bara göra en klassisk glögg. Lite sötare tonen, men också ganska bra syra. Och framförallt att havtornen blir det här syrliga. Jalapeno ger en liten kick till det. Så det här är ju ännu ett jävla geni. Den där är pang, det vet jag. Ja. Det kan jag skriva under innan. Och den här är skitgod att bara dricka som den är. Och jag tycker också, med tanke på att om man döpt den till Seaberry så borde den kunna funka året om. Alltså den här doften är tamme i fan. Ja, den är fan med otrolig. Fenomenal. Ja. Så det här får man ge Dennis och gänget en jävla eloge för. Det är lika jävla gott varje år. Ja, men alltså spruta mig någonstans. Ja. Var vi där? Just det. Nej, men det här är gott. Det här är väldigt, väldigt bra. Så det här är ju ett jättetips. Alla de här är supertips för er som älskar julen. Jag kan tycka att en av varje är alldeles utmärkt. Det är alldeles för lite tycker jag. Ja, jag ber om ursäkt. Mm. Men nu ska vi då... Mycket akvavit dricker man ju också under jul om man nu vill. Jag brukar inte dricka så mycket alls under jul. Du är en nykter julist. Jag är en nykter julist. Det låter som Håkan Juholts. Håkan Julists. Ja, skitsamma. Vi ska testa en julsnaps också. Och det är väl den juligaste jävla etikett jag någonsin har sett. Emil och Roger Lydén nere från Ljungby i Småland. Väldigt duktiga på att göra gin. Men de gör också jävligt bra akvavit. De är duktiga överlag. Duktiga destillatörer från Ljungby. Emil skickade upp den här och sen du måste testa julsnapsen. Och jag har inte smakat den här. Så nu jävlar. Ska vi testa den här live. Ja, det här är fan live jul live på flaska. Men juligt. Ja. Då blir man julglad. Den här är ju, du vet, om man har druckit upp den här och stoppar ner ljus i den där. Då tycker jag man kan köpa tre till så har du en advent ljusstake från Ljungby. Lite dyrare ljusstake. Eller så på tre stycken i en plastback. Och en jullastare. Okej. Kommer en tumbleweed.
Oj. Vilken reaktion. Jävlar, vad bra. Varför tar jag med hörluren? Så klassiska juliga kryddor. Jag kan tycka att det är kardemumma. Det är nejlika, tror jag. Men det är fortfarande en klassisk akvavit. Oj, den här lite var pomerans, tror jag. Den var jättebra. Lite så här pepparkaka i akvavitsform. Det är nog pepparkaka i den. Visst är det det? Jo. Det är för jävla bra. Det här är ju fan bra jobbat, Emil och Roger. Det här var... Här är gott. Det här. Ett tips. En klassisk Manhattan. Eller Martinez menar jag, förlåt. På den här. Eller Negroni. Eller göra typ en gin sour och blanda upp. Kanske episk och den här. Eller de här två. Eller de här. Eller de här. Alla är bra. Fan vad gott det här var. Det där var... Här är min favorit julsnaps. Den var otrolig. Nu ska jag också komma in i bild. Vi ska säga god jul till alla. Nej, det ska vi inte. Vi ska säga... Glad första advent. 37,5%. Det kändes inte. Åsnus. Nej, men vi ska inte önska jul än. Nej, men säger man glad första advent? Det säger man. Njut av den här söndagen. Vi förhoppningsvis så... Det här avsnittet kommer ganska tidigt. Det var ju på julafton vi tände. Det var inte första advent. Exakt. Mångas. Så vi kommer komma tillbaka till det här med tända jul och sånt. Vi har startat en... Vad heter det? Fan, go kick, go start me up. För att få en sån här... God, faggotasters, start me up. Before you go, go. Var det Rolling Stones? Ja, vi bytte lite grann här. Ja. Men... Vad tycker du var goda? Dagens överraskning, det var musten. Mm. Alltså... Till december? Då? Nej, eller jo. Rombert. Det var den dagens positivaste, för den var så jävla annorlunda. Ja. Alltså ren julmust. Har du smakat, på tal om julmust, har du smakat julmustglassen från Sia? Bra. Nej. Ja. Då kan ni skita i den. Den var piss. Däremot släppte väl, om det var Sia som gjorde en pepparkaksglass. Pepparkaksrulle åt vi. Däremot ska ni ha ett jävla dundertips på sötsaker eftersom Robban kom in i bild. Hej. Marabos. Apelsinkrokant och pepparkaka. Wow. Ja, du är en chokladmänniska. Det där var... Jag är inte riktigt där. Den är otrolig. Gillar man apelsinkrokant och pepparkaka, det är den bästa mishmashen någonsin. Sen ska man ju inte supporta Marabou, for obvious reasons, men... Rysslandsvännerna. Ja. Köp en apelsinkrokant. Stöd en ryss. Inte deras slogan. Den här var mest annorlunda. Blomhasse från Stockholm. Blomhasse tänkte de ju döpa den till, men det blev årets grugg 2024 istället. Deras PR-avdelning gick i taket. Ja. Blomhasse är för dåligt namn. I alla fall, lämna gärna ganska mycket kommentarer och tipsa oss om ni har några fler så här juliga grejer, för än är ju inte julen slut. Sju kommentarer vill vi ha. Ja, men minst. Nej, men tipsa om ni har någon sån här grugg som bara, men det här måste ni prova. Så köper vi hem det och testar. För just när det är en jävla rolig tid. Ja, men det är december, det kommer vara julavsnitt i varenda avsnitt. Ja, det blir juligt kanske. Nu blir det jul. Vi älskar jul. Jag älskar jul. Ja, vi älskar jul. Dig. Vi ses om bara några dagar. Vad är det för dag idag? Söndag. Ses på tisdag. Med en världsrelease. Yay! Hej då! Sug kuk.